I den här presentationen ska jag berätta om handhygien som en del av smittskyddet samt biosäkerhetsinfo på Eläinbioturva-projektets hemsida och då speciellt med tanke på grisgårdar. Mitt namn är Gun Virtanen och den här presentationen är gjord i samarbete med Jarkko Niemi. Materialet har tagits fram till grisgårdswebinariet som hölls den 18.3.2020. Och är uppdaterad med tanke på hemsidans situation och den är enligt från 30.6.2020. Kort om Eläinbioturva-projektet som är ett informationsförmedlingsprojekt. Och målet med det här projektet är att förbättra hanteringen av djur sjukdomssituationen i nöt-, gris- och fjäderfägårdar och via det få fram en mera konkurrenskraftig produktion. Områden för projektets evenemang är södra Österbotten, mellersta Österbotten och Österbotten. Och material har tagits fram på både finska och svenska. Hemsidans adress är www.luke.fi genom Biosecurity. Och där kan ni hitta vägledande smittskyddsvideon, animation om smittskydd på djurgården, sen material från biosäkerhetsträffar, seminarier, webbinarier. Dessutom så kommer vi att publicera en handbok om smittskyddsbekämpning och biosäkerhet i PDF-format. Den här handboken kommer att publiceras enbart på finska, men relevanta delar från den här har översatts och de finns då på hemsidan också på svenska. Projektet är finansierat av programmet för utveckling av landsbygden i Fastlandsfinland 2014-2020. Projektet utförs av Naturresursinstitutet LUKE och Helsingfors universitet Ruralia-institutet. Men först lite om handhygien. Det här hjulet är framtaget då av Livsmedelsverket, Ruokavirasto. Och här kan ni se olika skeden i handhygienen. Först ska man då ta bort smycken och sånt om man har dem på. De ska man ju inte egentligen ha heller inne sen i den här produktionsverksamheten. Så ska man fukta händerna och ta flytande tvål. Och därefter så ska man sen då gnugga så att det bildas skum och tvätta de här olika delarna av båda händerna, handflatorna, ryggsidorna och så vidare. Också under naglarna. Och så ska man skölja händerna väl och sen torka med engångs handduk. I produktionen ska man inte egentligen ha en tyghanddukar, de passar i hemmet, men i produktionen ska man använda engångs handdukar av papper. Och den här hjulet, det hittar ni om ni behöver det från Livsmedelsverkets hemsida och här har ni då adressen till den är ganska lång men om ni klickar på den här eller så borde ni komma fram till hemsidan där den då finns på Livsmedelsverkets hemsida. Jag har också deltagit i sån här handhygienevaluering och vi gjorde en handtvättstudie med salmonella på händerna där man då egentligen ympa det här och vi använde oss då av salmonella infantis i det här försöket och sen då tvätta ordentligt. Förstås kontrollerade vi att de försökspersoner som deltog inte hade såriga händer och sånt. Men här är då de olika skedena som man ska då tänka på när man tvättar händerna. De som redan räknades upp där i det här Livsmedelsverkets hjul.
Men man ska också komma ihåg tummarna och sen också fingertopparna, fingerspetsarna och sen verkligen det att man har två händer, för det påverkar mycket det här resultatet. Vi ska gå närmare in på det här fallstudiens resultat lite senare. Här är då mera praktiska bilder från verkliga livet. Man fuktar händerna, tar flytande tvål i det där från doseraren och sen då så börjar man gnugga så att det bildas ett skum. Och så ska man alltså då komma ihåg mellan fingrarna och också handryggen ska tvättas. Och de här numren här nu som ni ser här, så de hänvisar till det här hjulet som Livsmedelsverket har tagit fram. Och sen då också fingertopparna och det här nagelband och naglar ska tvättas och sen också förstås under naglarna, om man ska ha helst så korta naglar som möjligt att det inte samlas smuts under. Och som sagt här fortsätter de här olika faserna i handtvätten. Vilken ordning man gör det är sen inte så stor skillnad, bara man kommer ihåg att man utför alla de här rörelserna och speciellt kommer ihåg att man har två tummar. Båda händerna kommer man nog ihåg, men det visar sig också i vår studie att tummarna var inte så väl tvättade. Ja, sen när man har då tvättat väl så ska man skölja händerna förstås och så ska man torka händerna torra. Och som sagt använda engångs handduk av papper. Som sagt, den här tyghandduken, den hemma kan man ha sån som är personlig då och använda det. Efter det att man sen då har torkat händerna så ska man också komma ihåg att stänga kranen om den inte är automatiskt och slår av den här vattenströmmen. Och då ska man komma ihåg att man inte ska smutsa ner händerna i onödan. Alltså man ska inte röra kranen med bara handen utan använda sig av till exempel den här engångspappershandduken för att då stänga vattenflödet. Och här står det att desinficera vid behov och vanligtvis när vi rör oss i livsmedelsområden så behövs den här desinficeringen trots att det här nu kan anses som ett smutsigt område, men ju renare händerna är desto bättre jobb kan vi göra och desto tryggare är också den här djursäkerheten. Och här är då också ett sätt om man vill sen då kolla det här handtvätten och det här. Det här är då ett speciallager, det ser man på den här blåa korken som är här i den här agern. Den är för salmonella och är E. coli den här agern. Och så trycker man då alltså fingertopparna och också på andra sidan, för det finns agar på båda sidorna. Så trycker man tummen från andra sidan och så kan man inkubera de här fingeravtrycken, alla fem på en sån här agarplatta. Och då följer man sen då de här instruktionerna i vilken temperatur och hur länge man ska sen då inkubera de här agarplattorna. Och här har vi resultat från den här fallstudien och till vänster så kan vi då se högst upp smutsiga fingertoppar och det här sen då tvättade fingertoppar med vanlig tvål är under det och sen har vi längst ner på bilden har man använt sig av en antibakteriell tvål i tvätten. Och man kan ju se att det här resultatet är lite mindre
i den här, för det här experimentet. Men om vi tittar här till höger så kan vi se för det första var de här smutsiga fingerspetsarna renare än i det andra, i det första försöket. Och sen också så var det egentligen ingen skillnad på den här tvätteffekten om man använder sig av vanligt tvål eller antibakteriell tvål i det här experimentet. Och samma gäller då också sen den här handflatan och tummen, att ibland var den bättre med bakteriell, antibakteriell tvål och i, till och med bättre i några fall med vanligt tvål. Och vi ska komma till den här resultaten. Här ser ni nu för de olika delarna av handen resultat. Här har vi handflatan först till vänster och med vanligt tvål. Och sen ser vi då med motsvarande med antibakteriell tvål. No, resultatet med antibakteriella tvålen är lite bättre, men vi ska också titta på här att avvikelserna i de här resultaten är för alla resultat stora. Och det här betyder att här för vanligt tvål så har det funnits också bra resultat och här har motsvarande i den här antibakteriella tvålexperimentet så fanns det dåliga resultat. Det som egentligen skiljer sig mest här är då tummarna och tumhygienen. Och speciellt då här den här tvätten med normal tvål. Så här kan vi se liksom det här att man nog inte har tvättat båda tummarna lika bra. Och då, det kommer fram genom att den här pelaren är högre. Men i motsvarande grad är den också högre sen för antibakteriella tvålen. Och sen för fingertopparna, de är också svåra att hålla rena. Lite bättre resultat än för tummarna, men också de är svåra att rengöra ordentligt. Så här krävs mekanisk tvättning också. Och ett sammandrag ur den här fallstudien var att den antibakteriella tvålen var något bättre i 23 av 36 fall. Men skillnaderna de var inte stora mellan den normala tvålen och antibakteriella tvålen. Som ni såg på bilden så var det stora avvikelser för alla de här pelarna. Skillnaden mellan personernas handtvätt var märkbar och det betyder också då att man ska lägga verkligen vikt vid att ordentligt tvätta händerna. Mekaniskt gnugga ordentligt och få den här tvålen att löddra också. Så det är egentligen viktigare att noggrant tvätta om man behöver tvål, men den här antibakteriella tvålen borde inte susen på det sättet i den här studien. Och här ser ni ännu de här bilderna och här är ännu då utsatt vad man ska tänka på. Tvätta handflatorna, tvätta mellan fingrarnas mellanrum, tvätta handryggarna, fingertopparna, nagelbanden och också undernaglarna och sen tummarna. Och den här tvätten den tar hellre en halv minut än några sekunder. Det tar tid att gå igenom alla de här olika rörelserna. Och sen när man då har tvättat så sköljer man händerna, torkar dem och till slut använder man desinficerande handgel. Och varför handgel? Därför att det är inte att torka ut händerna så mycket som om man använder sig av rengöringssprit, sårrengöringssprit eller sånt. För det uttorkar då händerna. Och sen ska vi också tänka lite på hur vi beter oss om vi hamnar och nysa och hosta där ute i processen eller bland folk. Man ska skydda både sig själv och man ska också skydda djuren som man sköter och inte sprida smitta via de här bioaerosolerna som blir att hänga i luften om man nyser eller hostar rakt ut utan att skydda sig. Så man ska skydda
den här hostningen genom att hosta till exempel i ärmen eller i någon pappershandduk om man har en sån till förfogande. Jag har på VTT-tiden deltagit i en sån här studie om ren luft och luftcirkulationsmetoder i livsmedelsprocessen, och delvis kan den här, det som har sagts här i den här rapporten också användas på det här djurstall. Så det där, om ni är intresserade, så kan ni, hittar ni den här rapporten på VTTs hemsida. Adressen finns här till höger. Och den har jag gjort tillsammans med mina kollegor på dåtida kollegor på VTT. Och som sagt så finns det ju förstås mera uppdaterad information, men principerna är de samma som det som vi har då tog fram. Visserligen är standarderna och förnyas och så vidare bortåt, så man ska ju alltid använda sig sen av nya information från uppdaterade standarder om man sen bygger. Men det är ju att ta i beaktande vilken typ av luftfilter man behöver och hur de ska installeras. Det är ju det som egentligen är det viktiga. Sen vilka filter man använder, så det får man mycket bra information av de som sköter den här sortens service på marknaden. Sen tillbaka till det här projektet och projektets mål. Projektets mål var att informera minst 200 gårdar med djurhushållning genom olika evenemang som ordnats då under projektets gång. Ta fram minst 9 kompakta videon, sen ordna biosäkerhetsträffar, och så har vi också på hemsidan då material från både seminarier och webbinarier. Så har vi ordna gruppmötesträffar, och så kommer vi att ge ut en guide för förbättrande av biosäkerheten. Den här kommer som sagt i PDF-format och på finska, och delar av de här väsentliga textbitarna, så de finns då översatta på den svenskspråkiga hemsidan. Så har vi också en animering där på hemsidan som ni kan bekanta er med. Och aktuella informationsvideon som nu getts ut under maj och juni för det här området är då saker att beakta före djurtransporten kommer till gården. Varför lönar det sig att utvärdera smittskyddet? Och delområden i det interna smittskyddet på grisgårdarna. De här alla tre är kortvideon och de finns alla på svenska. Så har vi bekämpning av skadedjur med Carlo Satimus som sakkunnig. Den här videon har textats till svenska. Och här är bilder av djurgårdens smittskyddanimationen som ni hittar då med svensk text på hemsidan www.luke.fi genom Biosecurity genom SV. Och här är då saker som vi går in på, ruttarna på gården, hygieniska arbetsordningen, djurtransport, renheten runt byggnader och på gårdsplanen och så och även det här kadavertransporter. Och den här animationen är gjord tillsammans med Tussitaikurit. Och vad hittar ni sen då på de här internetsidorna? Som ni kan se adressen här ännu en gång, www.luke.fi genom Biosecurity genom SV. Sidan är indelad i startsida, smittspärr, djurtransporter, foder, kadaver, trafik på gården, rengöring, informationsmaterial. Och bland informationsmaterialen kan vi ännu sen då nämna broschyrer, kortvideon och webbinarier här under videon.
så har vi seminariepresentationer från tillfällen som har ordnats under projektets gång. Och så finns det en kanal ännu för att, där man kan fråga om smittskydd. Då finns projektet beskrivet i korthet och sen nyttiga länkar till svenskspråkiga sidor och också engelskspråkiga sidor. Om ni är intresserade av finskspråkiga länkar så då går ni in på den finskspråkiga sidan. Och på hemsidan så hittar ni nu då den allmän broschyr för grisgårdar som finns både på svenska och finska. Så har vi 6 seminariepresentationer. Varför är afrikansk svinpest ett hot mot grisgården och hur skyddar du dig mot sjukdomen? Smittskyddet i grisgården, lönar det sig? Smittskyddet, förhållandena på grisgården och grishälsan. God handhygien är viktig. Så har vi aktuellt om hållbarhet i produktionen och produktionssjukdomar med Camilla Munsterhjelm som sakkunnig. Och goda produktionsmetoder i praktiken med Johan Backlund som sakkunnig. Så har vi 5 allmänna seminarieföredrag om smittskydd på svenska och många finskspråkiga motsvarande föredrag. Och från SARCA-seminarierna både 2019 och 2020 har vi föredrag som till exempel suomalainen sikatuotanto edelläkävijänä tautisuojauksessa med Iina Toppari från ETT. Rakennussuunnittelun keinot sikalan tautisuojauksessa. Tämä var Hannu Rintasalo saakkunni. Sikalan tautisuojaus antaa rahan arvoista hyötyä, som Jarkko Niemi presenterade. Och från årets tillfälle. Taudit kuriin, eurot kukkaroon, salmonella, ASF ja tuotantosairaudet sioilla, som hölls av Hannele Nauholz och den presentationen var gjort tillsammans med Iina Toppari och båda är från ETT. Sen har vi då länkar till de här nyttiga eller bra hemsidor. Förutom ETT-RFs hemsida har vi länk till Honkajoki, Åjus, Raatonetti. Sen till svenska smittskyddssidan smittsäkra.se. Livsmedelsverkets hemsida, det vill säga Ruokavirastos hemsida, så har vi hemsidan som Institutet för hälsa och välfärd, THL, har gjort. Och så har vi också sen engelskspråkiga sidor, de här var nu svenskspråkiga sidor. Så har vi då det här EU-projektet ProHealth, som är då alltså på engelska den informationen, sen australiensiska Farm Biosecurity och biocheck-sidorna från Gents universitet. Och de här alla länkarna hittar ni från den här svenskspråkiga hemsidan och ännu sen genom länkar. Och om ni sen vill titta på finskspråkiga så går ni in på finska sidan och tittar under link. Tack för din uppmärksamhet.